Yes, jag kommer tyvärr ta bort min YouTube-kanal om 24 timmar och ja. Nej, men jag jobbar typ 75 timmar denna veckan. En timmes content sammanlagt. Men den ena blir röd och den ena är gul just nu. Så vill du se de två senaste videosen på Void så kan du in och kika. För jag har inte en aning om Jeffrey ens kommer upp på YouTube tyvärr. Jag har ju överklagat så vi får hoppas på det bästa. Men jag tänkte vi har en trevlig fredag, vi skrattar tillsammans, håller tummarna att videon kan komma ut på söndag. Vill du se den tidigare så finns den såklart på Void, eller två videos finns där. Nu ska jag inte babbla mer utan nu kör vi. 3 dagar innan Pringles kommenterar. Vilket ljud det blir! Jag måste se det igen, vilket ljud. Ja, det måste ju ändå kännas lite ändå kan jag tycka. Han har en tia, men han härskar en på Willy. Han är en tia, men han... Alva ger sitt svar på allt och höjer Alex till skyarna. Då passar Alex på att visa osläppt låt. Okej. Okay. Ja, och liksom framgång. Jag vet att Alex har höga mål och stora planer och stora drömmar. Och ja, det har vi ju alla. Att han kan uppnå dem. Han förtjänar det till 100%. Jag hoppas. Ja, men det gör ju du med. Det gör vi alla. Det här också. Som sagt, jag tycker Alex är grym. Han är ambitiös. Han är driven. Och jag skulle aldrig sitta och liksom prata ner honom i en video. Alltså aldrig under några år. Nej, lite onödigt. Nej, Alva, nu får du faktiskt hålla käften alltså. Ja, jag har ju sett originalet så jag vet ju vad som händer, men det var väldigt roligt ihopklippt. Ja, det var en rolig redigering. Men ja, hela detta dramat är helt onödigt. Varför ska man gå ut på sociala medier och berätta att man gjort slut och sen berätta att men, han eller hon gjorde det och det är felet och det och det. Det har ju ingen med att göra överhuvudtaget. Jag gillar Alex videos, de är roliga, de är underhållande, men nu så är det lite, tjåligt. Jag tror inte du tittar på detta Alex, men gör du det så skit i drogerna. Du kan göra så mycket bättre ifrån dig. Och sen Alva, du kommer med komma långt, jag vet att du kommer lyckas väldigt bra. Då står det antecknat så här. Kille börjar sjunga mitt under rättegången. Så här. Det var jättemycket folk på plats och de kunde träffa vem som helst. Mm. Fattade det som att de struntade. Helt seriöst. Pappa, du är skön. Ofta är det sant. Just. Det måste spelas in det som jag lärde. Vad gör du med din gött? Vad gör du med din gött? Jag vill inte få det här att handla om mig. Jag vill inte spara på fler frågor. Jag mår psykiskt dåligt på grund av mina familjer. Nu är du tyst. Nu är du tyst. Ja, det har jag nog aldrig varit med om att någon börjar sjunga mitt i rättegången. Han som sjunger, är det han som är anklagad, är det något vittne eller... Det står ju inte riktigt vem det är, men det är väldigt roligt i alla fall. Jag fick honom igen, okej. Okay. Vad är det han gör där då? Är det något han smyger med eller det... Va? Hur kunde han flyga med nacken så långt bak? Det måste göra fruktansvärt ont att slänga bak huvudet på det viset. Ja, det var det sjukaste jag någonsin har sett. Hej, pratar du engelska? Ja. Coolt, mitt namn är Karina och jag är en gatufotograf. Ja, då har vi det. Titta, jag sa det direkt. Inga feltagningar, ingenting sånt. Helt lugnt. Och jag vill ta några bilder på dig. Men de ska ju göra inbrott, så det är ganska roligt att de vill ta bild. Ja, det var ändå en ganska rolig idé på det viset. Vänta till slutet.
Ja, det gick inte att skrämmas. Nej, det gick inte. Hon flaxade. När Jimmy ser mig ta en extra bulle. Mm. Det är slut med saft och bullar nu. Det är slut med kriminella handlingar som inte möts med konsekvenser. Kriminella handlingar? Kommer ni som inte ser skillnaden mellan rätt och fel att bli upplysta om den? Ja, det var nog det bästa man har sett med det där ljudet. Jag har ju sett själva videon när Jimmy talar, men jag har inte sett när den där snubben gör ljud av det. Ja, här är Mike Tyson. Får vi se när han tränar? Ofta! Vem har lagt till dessa ljuden? Whoop, whoop. Ja, det hade varit väldigt roligt om Mike Tyson hade om han hade låtit så på riktigt. Se typ boxningsringen han höll på med det. Whoop, whoop. Men alltså, äter du papper? Snälla. Ja, jo, det är han. Jag äter inte ens papper av. Varför svarar han alltid på kommentarer? Jag har sett flera stycken med honom. Den kommer alltid. Nej, nu får du ge dig. Jag. Och så är det någonting han inte gör. Han måste ju trolla tillbaka själv. Men det just dialekten. Och sen att han alltid ska svara på de mest konstigaste kommentarerna man kan hitta. Magi. Va? Hur gick det? Va? Jag måste se det igen. Hur? Ja, det måste ju vara redigerat på något vis. Hade det varit på riktigt så hade det ju varit riktigt coolt ändå. Men jag tänker om man gör det baklänges, det går ju ändå inte. Ja, det måste ju vara redigerat på något vis, eller? Okej. Men jag hoppas du har haft roligt under videon, att du har haft lika roligt som jag har. Men ge gärna en tumme upp så kan jag göra fler sådana här videos då och då. Så blir det lite blandat content. För som sagt, nu när videos blir gula och sånt. Alltså jag har ju jobbat hela veckan. Jag hinner inte göra någon ny video till söndagen. Så det är väldigt, väldigt stressigt. Och det är ju därför jag lägger upp det på Void. För att om det skulle vara så exempel att jag 5 videos på raken blir gula. Att det funkar inte. Ja, då kanske det är 2 veckor och jag inte kan ladda upp någon video. Och ja, därför har jag löst det med Void. Men jag önskar dig en trevlig helg. Och du får ha det så bra. Sköt om dig. Tja.